Buga för publiken! Buga, sa jag! Har ingen respekt överhuvudtaget. Härligt, brudar. Känner ni hårda med solglasögonen där? Ja, hårdrock. Läckers. Jag förstår att grannen stannar hemma, kan jag säga. Jurin. Ja, vi vill gärna förevisa vår muta här. Ja, just det. Jag har fått en muta där. Ja. Alltså återigen, ni har ju jättekul då ni sjunger. Det syns. Och det smittar av. Jag kan sakna lite stämmer ibland. Alltså det är mycket unisont. Men det är ju en övertygelse. Och ni är ju oerhört medryckande. Det är en fantastisk energi och spelglädje, skulle jag vilja säga. Fortsätt med det. Tack. Det här är ju egentligen en ganska mörk låt, om jag hänger med i texten. Tommy och Gina, det här är Bon Jovi, en av hans kändaste hitar, och som handlade om arbetarklassen och paret Tommy och Gina som arbetar hårt för att få mat på bordet. Men samtidigt så finns det en hoppfull ton, inte minst i titeln Living on a Prayer. Och jag tycker att ni förmedlar den här kraftfullheten i den här låten. Jag håller med Örjan att ni kan så småningom addera några stämmer till, för det fixar ni. Men det är en jäkla bra energi, och det är en tyngd och en tydlighet ut mot publiken. Och det märkte ni också, tror jag, i gensvaret ni fick. Ja, härligt. Grattis. Jag ser. Ja, folkesjubel. Och då ska jag väl bara tillägga det då, att kören har funnits sedan 09, så en stämma om året hittills. Ja, eller hur? Nästa år blir det trestämmigt och sen fyrstämmigt. Det blir väl jättebra. Ja, det blir väl jättebra. Och Soul Sisters, som är intresserade av att veta mer och komma i kontakt med dem, då går ni helt enkelt in på soulsingers.se.